Hallå Eskilstuna, idag ska vi köra er stad i GeoGuessr. Och vi sätter helt enkelt igång, tänker jag, på en gång. Och vi hoppar in i Eskilstuna. Idag är jag typ lite sjuk, jag har precis blivit frisk. Så att ni får hålla i er lite, för att jag kommer inte skrika om det går jättebra för mig. Men jag kommer ju inte vara ledsen, om man säger så. Idag ska vi i alla fall köra den här lilla vackra staden. Jag har aldrig varit i Eskilstuna, tror jag. Men vi fick en kommentar på TikTok där det stod: spela Eskilstuna, Douglas. Och jag skrev: jag har redan spelat Eskilstuna, kolla på videon på kanalen. Och sen insåg jag, här sitter jag och ljuger för den här TikTok-följaren. Så nu måste jag göra den här videon lite skamset direkt. Jag ber om ursäkt för det. Vi har liksom hamnat, känns det som, lite utanför Eskilstuna. Jag vet inte var vi är, men det här känns ju inte centralt. Är min röst annorlunda? Det känns som att den låter konstigt nu när jag pratar. Jag har ju inte pratat för att jag har varit sjuk. Det är inte så att jag går runt i lägenheten och bara: ja, Douglas, hur har din dag varit? Jag visserligen pratade i telefon, så jag kan inte helt och hållet jag vet inte. Okej, här har vi, jag tror inte att det här kommer hjälpa mig, men här har vi någon som cyklar. Jag tänker att ju mer vi åker åt det här hållet, desto större chans att vi hittar en stor jävla väg. Det här kanske är en stor jävla väg. Okej. Gillbergavägen. Jag vet inte hur stort Eskilstuna är. Oj. Nu hör jag lite bättre i ena örat. Jag är så ostabil, så att jag har liksom mina näsar är, min näsa är helt liksom täppt. Mitt ena öra är helt, nu har jag visserligen ur det. Men ja, jag fick lite panik över att jag inte hade gjort en sån här video. Så nu kör vi. Okej, där har vi det. Gillbergavägen. Eller något i den stilen. Kom igen då. HSB. Bästa stället. Eskilsgatan. Det är ändå ganska kreddigt att bo på Eskilsgatan. Det är som att jag bor på Stockholmsgatan. Men det gör jag inte. Visserligen bor jag på... Nej, skitsamma. Vi behöver inte. Sörmlandstrafiken. Jag tror fan aldrig jag har sett en Sörmlandstrafiken buss. Det här får jag check off my list. My bucket list. Okej, jag tänker hitåt. Det här känns bra. För att jag ser att det är en stor skylt här. Okej. Nej. Vad är det här för skylt? Jag vill inte jag vill veta vad jag är. Jag vill att det ska stå: du är här. Fast det vill jag inte egentligen heller. För att... Oj. Wow. Det vill... Så, oj, såg ni där? En ny banner. Jag råkade trycka på en knapp. Men titta här. Ny banner. Wow. Ny ikon. Okej, nu går vi tillbaka här. Sorry, jag bara kom och tänka på det. Det där var verkligen en accident. Det är inte så att jag försöker att pusha min Vilsta. Och så ska vi se på kartan här. Vilsta känns ju ändå som ett ställe man skulle kunna hitta. Röksta. Det verkar ju vara ett tema i den här staden. Mårsta. Okej, det... Ja. Slagsta, Helgesta, Sal. Tänk om det är långt här nere. Jag vet inte, som sagt, hur långt bort man ska vara. Hörlunda. Okej, det här är ju mer S. Jag vet inte om man ska tänka så här. Vänta. Tunapark, Borsta, Flaksta, Eliseberg, Folkesta. Flertal gånger har jag letat efter en så här industriområde skylt. Ni vet, den här grejen, det innebär ju att det är ett industriområde. Då står det ju inte med. Det står kanske i liten bokstav, eller typ att det står: det här är något företag. Och sen står det område. Ja, men okej. Mitt andra Lagersberg. Nej, just det var det stod. Lagerberg, där. Fan, det var ju otroligt lätt när man väl hittade. Men visserligen, vänta, här är vi ju. Gillbergavägen. Har vi någon? Jo, just det hade vi ju. Förskola Fröslundavägen. Det är ju den där. Det står dock Lagerbergsvägen. Men jag skulle säga att det där är rätt. Vi går tillbaka till start. Och så ska vi se. Oj, jag har helt glömt bort. Men okej, vi kanske kan hitta. Jag tänker, nu är vi ju så jävla nära. Så vi borde ju kunna hitta någon gatunamn på den här vägen. Och utifrån det hitta vad vi är. Jag ser en liten skylt. Styckjunkarvägen. Fy fan, vilket äckligt namn. Det här var mycket olika namn. Gillbergavägen, Mästavägen. Okej, vänta, jag ska se. Finns det något mer? Ja, den går ju för fan hela vägen här också. Okej, va? Är det... Det där, okej. Ja, det där är ju det där. Okej. Så vi är ju... Okej, nu är vi på rätt plats här. Ett hus...
2 hus, 3 hus, 4. Jag är så förvirrad. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag vet inte. Det här är så svårt. Står det Karlsson? Kartson. Ja, det står ju det på den där. Legendar. Okej. Okay. Så jag ska säga typ där. Känns det logiskt? Nej. Jo, men jo. Nu gissar vi på det. Kan vara helt fel. Jack. Det tog ju riktigt lång tid att hitta den där. Nu kör vi. Ja, 2 meter. Nytt font på 2 meter. Det gillar vi. Det är det viktiga. Nu går vi vidare till nästa runda. Vi hoppas på att det är mer centralt och lättare att hitta. Det här gillar vi. Det här känns bra. Fast ändå inte. Fast ändå. Jo, men det gör det. Jo, men det här är centralt. Styrka, kondition. Det är roligt när man får lite mer centralt. Jag vet inte det än. Men det ser mer centralt ut. Okej, vi har mycket. Det här är någon slags shoppingcenter slash, ni vet, där man kan köpa allt. Okej, så åker vi rakt. Det här känns ju som att vi åker liksom mot stan. Okej, vi har ett gatunamn. Jag ska se vad det står. Kungsgatan. Kungsgatan. Alltså, är jag blind? Jag har tappat... Ja, där. Ja! Jag har fan visst varit i Eskilstuna. Nej, men fan att jag har varit i Eskilstuna. Det här måste jag kolla upp. För är det så att det är Eskilstuna som jag vet, då kan jag ju till och med show off lite här. Jo, men det är det fan. Titta här. Jag antar att det är många som kollar på det här som kommer från Eskilstuna. Om ni någonsin har använt Snapchat-filter. Det här filtret har ju jag skapat. Inklusive det här för folk som kommer från Stockholm. Men det här, Eskilstuna. I made you. Nej, jag skojar. Men jag har gjort det här filtret. Så att jag har fan lite koll på Eskilstuna. Jag brukade göra, när jag gjorde filter, brukade jag söka staden och typ så här, ja, men vad har de för flagga, lag eller någonting. Så att man kan liksom bara, wow, det här representerar verkligen där jag kommer ifrån typ. Ja, jag vet inte vad jag gjorde då. Det var ju så jäkla länge sedan. Men nu vet ni det, fun fact. Jag gjorde det där filtret. Okej, det här, om jag ska vara helt ärlig, ser lite ut som någon slags kraftverk. Elkraft. Vänta, stod det kraftverk? Det vore ju kul om det står det. Ja, kraftvärmeverk. Ja, det är close enough. De brukar ju behöva vatten. Det var därför jag sa det. Var skulle det här kunna vara? Kraftvärmeverk, kan det vara där? Jo, men fan, visst kan det vara. Men vänta lite. Åkte vi över en bro? Det kanske vi gjorde. Har ingen minne av. Men det stod ju något gatunamn. Kungsgatan, precis. Okej, det är där vi är. Okej, vi går tillbaka till start och så ska vi se, vad har vi här då? Alltså, ska jag vara helt ärlig, det här är inte mycket att gå på. Men kan vi hitta något gatunamn så vet vi att vi är typ på änden av den gatan. Står inget här. Vi har Willis. Det är ännu större. This is huge. Här måste det ligga. Jo, men här är det ju. Så vi är där. Tillbaka till start. Nej, det är vi inte alls. Vänta. Är det här? Jo, men perfekt ju. Då är vi ju där. Tillbaka till start. Jag har gjort det där 100 gånger nu. Och vi är, ska säga typ där. Bam! 2 meter igen! 5000 poäng! Ja. Ni vet vad ni måste göra. Följa mig. Prenumerera. Nästa runda. Nej, men vad fan är det här? Okej. Okay. Jag vill, alltså helt ärligt vill jag veta. Kan någon säga var de är i Eskilstuna bara på det här? Nu kommer vi börja hitta saker. Så att ju mer tid som går innan ni kommenterar, desto mindre imponerad är jag. Jag är bara curious om man kan veta. Det här är så otroligt svårt. Det finns... Det är i och för sig på slut... Det kan gå att hitta, men jag vet inte hur lätt det är. Jag ska inte... I'm not gonna count my chickens. Var vi här? Välkommen till Ballsta bergtäkt. Ballsta bergtäkt. Vad är det, flaggor? Varför har de flaggor här? Varför har Google Maps-bilen kört 1 millimeter upp för den här? Och bara, ja, det var det. Vad roligt. De kunde inte se det härifrån. Så. Det här kan vara något. Återvinningscentral. Lilla Nyby. Förlåt, jag sa det väldigt konstigt. Det här måste ju vara in mot stan, eller? Och så har vi gåvgator. Wow. Hade jag åkt 1 millimeter längre så hade jag fan kommit till den här vägen. Okej, bergtäckt. Så vi måste ju vara här. Det är ju ganska rakt norr. Så jag tänker vi måste ju vara... Jag vägrar att man måste åka så här långt för att panta typ.
Nej, okej. Okay. Jag vet att man inte bara pantar på en återvinningscentral. Men fan att man då behöver åka typ halva världen. Bara för att slänga en säng typ. Vi vill ju hitta något gatunamn på den här stora jävla gatan. Sjukhus, okej. Okay. Här. Vet inte. Återvinningslillan. Åh. Sen, fan, vet ni vad? Jag bara kom på det nu. Vi kommer inte få full pott ändå, hur vi än gör. Vi kommer inte hitta exakt den här jävla platsen. Men man kan ju drömma. Okej, det här är ju vägen. Så vi är... Vad är det här? Återvinning? Nej, vad är det här? Det kan ju vara den där i och för sig. Här är ju för fan... Det är ju olika beroende på vilken sida man... Okej, men här är återvinningscentralen. Så att den åker ju rakt svänger. Nu måste vi vara där. Vi får gissa på det där. Jag vet inte. Vi kommer ju inte få 5000 här. Kan man se? Nej. Inte ens det. Men okej. Okay, jag tror vi i alla fall är på rätt ställe. Ungefär. Så att ja. 92 meter. Alltså vad ska jag göra i en sån där situation? Text me. Tell me what to do. Okej. Okay, vi går vidare. Okej. Okay, vi är på en motorväg. Vad har vi? Handelstål. Även nu står det handelstål. Nej, handelsstål. Vänta, fan, man ser ju siffror. Jag har inte ens tänkt på det. 130, det är ju jättelätt att hitta. Det där är 133, 32, 31. Så det är här, 30. Oh, vilken onödig handelstål. Där är den, lite mer ditåt. Bam. Jag bryr mig inte ens. Jo, 4 meter, det är ändå bra. Jag trodde att jag skulle fejla. Men okej, 4 meter. Då går vi till nästa och sista rundan. Okej, vad har vi? Eskilstuna, tack för den. Okej, Skogstorpet har vi ju där. Rynberg, det har vi inte där. 214, det kan hjälpa. Vad heter den här gatan? Ingenting. 214. Husby, Rakene kyrka. Det kan vi ändå hitta. Hörrni, försöker vara positiv. Husby, Rakene kyrka, kom igen. Där är den, den jäveln. Bam, tillbaka till start. Var är, ja, just det. Vi har dock ett litet hus där, vi kanske kan aligna med den på något jävla sätt. Okej, okay, det är ju precis. Norr är ju åt andra hållet, så att ja, exakt. Jag vill bara se, om vi åker hitåt, då kommer det vatten. Så länge ögat kan se. Jag tänker det där huset, det kanske är det där. Jag vet inte. Det är säkert runt. Bam. Ja, 95 meter igen. 95 meter. Vad gör det om 100 år? Det är helt omöjligt att kunna gissa exakt på de här. Men tydligen var det ett hus här som man inte kunde se. Det står ju att det ska vara en, liksom, en väg som man kan gå på här. Vad heter det? Gångstig eller vad det är. Ser ju inte den alls. Men okej, 24673. Ni får judga mig hur ni vill. Men det var i alla fall det jag fick. Hoppas ni gillar den här videon. Instagram, TikTok. Kolla in mig där. Prenumerera. Ha det bra. Hej då. Du bara har reklam. Så skitkonstigt. Ja, medan vi väntar ska vi kolla på lite tv-reklam.